Hej, jag heter Ragnar, sjunger och skriver låtar i Crush Nomada. Jag tänkte berätta lite om vår kommande skiva, En rispa i evigheten heter den. Släpps 29 april på Birdnest Records. 10 låtar, tung, stökig och svängig folkpunk. Lite mer svenska folkmusikinfluenser har vi fått sen sist. Och det är kul, vi har länge velat åt det hållet. Men först nu har vi börjat hitta sätt att liksom verkligen få det svängigt på det sättet som vi vill. Ja, som vanligt så har vi spelat in allt live i studion. Det gillar vi att göra. Ett ganska brett spann av låtgenrer. Allt från D-takts, kängpunk, lugnare handklappsballader. Lite folkmetal, vilket är nytt för oss. Som vanligt en del reggae och dub influenser och lite tvåtakt och lite, ja, men lite 80-tals postpunk feeling ibland också. Och mycket melodier från hela världen. Det är inte bara svensk folk, även om det är liksom mer än innan. Men framförallt landar väl vi liksom mycket av det vi gör live, pumpande dansfolkpunk liksom. Den grejen. I och med att det är mycket streaming för tiden och spridda låtar och folk pratar om albumets död, så har vi faktiskt lagt ner lite extra tid på albumet som form. Men det har varit kul att gå in i det arbetet lite extra, speciellt som jag har jobbat med texterna, så många textfraser flätas in i varandra i olika låtar och kommer igen som mantran lite grann och återkommer under hela skivan. Textmässigt så har vi gått djupare ner i den här liksom esoteriska andliga fåran av liksom hoppingivande och stärkande folkpunk som jag nosat lite på tidigare. Vad var det jag sa eller skrev någon gång? Musik som förenar och renar, gemenskap och katarsis. Och just texten på Lyser upp allt är inspirerad av ett citat från 1200-tals poeten och mystiken Rumi. If everything around you seems dark, look again, you may be the light. Sen har vi låten Rispa i evigheten, som ju också albumet heter då. Eller albumet heter En rispa i evigheten, men låten heter Rispa i evigheten. Och det är den låten på skivan som är lite mer så här radio, pop, rock, konventionell då, för att vara oss liksom. Lite 80-tal, lite postpunk. Det var någon som sa att den till och med lät U2, Bruce Springsteen. Jag vet inte riktigt, men det är ju, det får man unna sig tycker jag. Det är ju lite kul faktiskt. Göra någon sån låt när man har generellt sett väldigt mycket snabb och stökig musik som vi har. Och Rispa i evigheten är ju också titeln på albumet. Och det är en lite rolig historia. För det är inte jag som har kommit på den titeln. Och ursprunget är något oklart. Jag jobbar ju deltid på bibliotek också. Och min kollega Johannes och jag pratade en dag om att alla människor liksom gör något stort i livet eller lämnar något efter sig, något bra liksom, eller vad det nu kan vara. Och då citerade han Gunnar Ekelöf, bara, men det är ju, man gör sin rispa i evigheten. Och jag bara, wow, det här var snyggt, den dikten måste jag få tag på. Så jag började leta och gick igenom Ekelöfs samlade verk, hittade ingenting, kontaktade Ekelöfssällskapet, ingen app där heller. Och jag fortsatte, jag sökte på nätet och kollade andra så här kända poeter, men fortfarande inte hittat någonting. Och sen gick det lite tid och den där frasen satt liksom kvar i mig. Och som låtskrivare och textförfattare så man liksom ibland sätter sig något, man kan inte släppa det, då har det börjat gro någon sorts liksom frö till en låttext, och då kan man inte riktigt kontrollera det längre, det jobbar på av sig självt liksom. Så sen skrev liksom texten och låten sig själv,
Och så blev det också titeln på albumet. Men det kändes rätt på något sätt. Just rispa, sprickor, ristningar. Det är lite som ett återkommande textmässigt poetiskt tema på skivan. Delvis som en analogi för olika former av förfall och destruktion. Men kanske framförallt som analogi för liksom konstruktivt skapande, möjligheter och magi och någon sorts tidlöshet och något som knyter an till vårt ursprung. Ja, titeln då, förmodligen är det min kollega Johannes som har kommit på den, eller så är det ett citat från någon annan poet, och det lär vi kanske bli varse så småningom när skivan är släppt.